köra. Bara för att det inte är sommar och sol utan vinter och ganska kallt så innebär inte det att man inte kan spela golf. Just nu befinner jag mig på en ganska så gungig nattfärja och jag ska möta en kompis i Tyskland och verkligen unna mig en riktigt skön helg. Ja, om man tar nattfärjan från Trelleborg fredag kväll så är man i Rostock tidigt lördag morgon. Och efter en dryg timmes bilkörning så är man alltså framme i Flesensee. Slottet är ursprungligen från 1840-talet och har renoverats varsamt för närmare 1 miljard svenska kronor. Idag är det en modern anläggning med alla bekvämligheter, samtidigt som rummen har fått behålla den gamla stilen med högt i tak och stuckaturer. Här kan man verkligen unna sig en mysig helg, antingen i romantikens tecken med sin kära eller varför inte med sin bästa vän. Ledorden för den här resan är umgänge, avkoppling och så förstås golf. Innan vi går ut 18 hål på slottsbanan som är den svåraste banan av de tre som finns här så tänkte vi faktiskt att vi skulle passa på att rätta till vår sving lite. Så nu tar vi en golflektion för ett riktigt proffs och han ändrar i princip allt. Så det är din normal ball flight? Så att du top it a little bit? Hit him sin? Ja. Yeah. Always. Och med massor av färska instruktioner i huvudet så var vi alltså redo att ge oss ut i regnet för att prova vår lycka på golfbanan. Den vackra slottsbanan som vi valde är den svåraste av de tre banorna som finns på Flesensee. Den har ingått i Europatouren och är med sin kuperade terräng och sina trånga fairways svårspelad, vilket vi nybörjare insåg ganska snabbt. Linan är dressade nu, men det rullar ändå rätt så snabbt, som ni ser. Så, då tycker vi att vi har fått den motion som vi behöver den här helgen genom golfrundan. Det finns ett enormt utbud av olika behandlingar som man kan få. Vad tänkte du börja med? Någon inpackning. Jag tänkte pröva Cleopatra badet. Det låter oerhört intressant. Snygg outfit. Tycker du inte? Klär mitt. Man har spelat 18 hål golf och dessutom gått så långt som jag har gjort eftersom jag går zigzag hela tiden så är det här precis vad fötterna behöver. Det här var fantastiskt skönt. Och nu ligger jag i någon sån här alginpackning som ser ut som chokladsås. Rätt obehagligt men väldigt skönt på ett sätt. Let's dance in style, let's dance for a while. Här finns i princip allt och man kan frossa loss i en orgie av porförminskande, avslappnande och mjukgörande procedurer. Dessutom är priserna hyfsade och om du är säker på vad just du vill ha så kan personalen sy ihop ett paket som gör det hela lite mer ekonomiskt. Jag här i ett lugnande bad. Min tyska är lite ringrostig så jag är faktiskt inte helt säker på vad det är jag får här. Men jag ligger i alla fall i ett mineralbad som är blandat med mjölk så mycket vet jag. Och det ska vara bra för kroppen och för hyn och dessutom ska det då vara avslappnande. Och det är det.
Och för den som vill ha mer motion än bara golf så finns det nog mer aktiviteter för att hålla igång kroppen hela helgen. Tennis, basket, squash och ridning är bara några exempel. Och för den som har tagit med hela familjen så finns det barnaktiviteter medan föräldrarna svettas bort kilorna. Och efter alla behandlingar som vi tog oss igenom så kände vi oss fullt redo för att ta oss an kvällsaktiviteterna. Trevlig helg. Det finns tre restauranger på slottet att välja mellan. De erbjuder allt från gourmetmat med fina viner till typiska tyska rätter med öl, vilket man kan behöva inför söndagens avslutande runda. Men ta det lugnt med den tyska ölen. Den sätter sina spår, uppenbarligen. Ja, men. Fan att de inte vill upp alltså.